Jag tror att det är viktigt att kunna reflektera feministiskt kring hur till exempel flickors och kvinnors ilska och våldsbenägenhet diskuteras. Vilka reaktioner och frågeställningar det väcker. Jag har väl länge haft en dragning till den här tematiken. Så detta föredrag baserar sig därför till stor del på gamla texter jag skrivit och som på olika vis berört det här. Här finns inslag av texter jag skrivit för Ikaros, främst då Femininitet i offentligheten, och sen en annan text som heter Om då jag blev mina muskler, och en text jag skrivit för Ny tid, och den heter Om att vara emot våld. Men i det här föredraget försöker jag fästa frågeställningarna i en artikel om flickors ökade illamående och våldsbenägenhet som YLE publicerade 23.11.2022. Okej, ursäkta min dåliga finska, men den här rubriken. Kadulla on tyttöjä, jotka oireilevat väkivallalla ja keräävät itselleen nimeä. Asiantuntijat kertovat, miksi olemme nyt veden jakajalla. Och den som har skrivit den här artikeln heter Elina Jämsén. Fritt översatt att flickor rör sig nu då på gatorna. Och ja, är våldsbenägna. Och experter berättar varför man har nu kommit till någon slags vändpunkt eller vattendelare när det kommer till flickors psykiska hälsa. Jag tror att hur jag närmar mig dessa frågor inbegriper och förutsätter någon form av diskursanalys och att resultatet kan ses som kulturkritik. Samtidigt finns det existentiella och moraliska dimensioner som infinner sig då till exempel kvinnor inte tillåts vara människor fullt ut, det vill säga känna vrede och agera på andra sätt som är andra än självdestruktiva och neurotiska. Men jag tror att vi har ganska svårt att släppa taget om den neurotiska kvinnan. Och då vill jag först anknyta till någonting som Simone de Beauvoir skriver i Det andra könet. Det är ett ganska märkligt citat och jag har som fastnat vid det här, märker jag. Att vara sin kropp och sina muskler ges hos de Beauvoir en politisk existentiell betydelse som är radikal. Hon skriver, ett uppror som inte får utlopp via musklerna förblir imaginärt. Det andra könet som hon skriver om i Det andra könet åtnjuter inte fullvärdig subjektstatus i och med sin annanhet. Det är bara när tillvaron som den andra bryts som friheten kan aktualiseras. Det vill säga att bli människa fullt ut. I detta blivande nämner hon intressant nog också våldet. Hon skriver inte om våld mot kvinnor då hon skriver följande. Våldet är den autentiska prövningen som visar om var och en håller fast vid sig själv, vid sina lidelser, vid sin egen vilja. Att helt ta avstånd från våld innebär att förneka varje objektiv sanning, att innesluta sig i en abstrakt subjektivitet. Citat slut. Att helt ta avstånd från våld innebär att man tappar bort sig själv enligt Beauvoir. Och det som är sant. För att förstå olika former av marginalisering är motstånd ett ledord. Att reagera mot marginalisering är att inte längre finna sig i sin situation. Hur den marginaliserade kan förändra sin situation
Hur kan den marginaliserade förändra sin situation då den definieras av att vara låst? Det är alltså en fråga. Att vara annan är att sakna röst, agens och därmed inte heller kunna bruka våld. Och sen konstaterar Beauvoir. Det är en fruktansvärd frustration att inte kunna rista in det som rör sig i hjärtat på jordens yta. När jag skrev det här föredraget så kom jag att tänka på en sån här scen från Kill Bill 2:an som är sådär pinsam nog har sett jättemånga gånger. Kill Bill är alltså, ja, 1:an och 2:an är gjorda av Quentin Tarantino på, ja, 2003 kom den första filmen och 2004 kom den andra. Den scen som jag tänker på är då den här huvudpersonen, The Bride, som är spelad av Uma Thurman. Alltså hon är en sån här hänsynslös men berättigat hämndlysten figur som behärskar både sitt samurajsvärd och sin kropp. Då hon är en sån här, vad heter det, husvagn i en öken. Och så blir hon uppsökt av en som heter L som vill döda henne. Och det uppstår ett sådant slagsmål som är liksom, alltså det är väldigt estetiserat våld. De är ju båda jättesnygga kvinnor och det är väldigt, hur ska jag säga? Ja, alltså det finns, man fattar ju liksom att det inte är ett riktigt slagsmål. Men, det finns ju någonting väldigt riktigt där som handlar om att de på riktigt vill döda varann. Fast det är väldigt mycket show av det. Och när jag såg den här scenen så insåg jag att jag aldrig har sett någonting tidigare som det jag då såg. Och jag funderar vad det här handlar om. Och min första reaktion var kanske att det var ingen sån här traditionell catfight. Som jag ofta har sett på film. Alltså en catfight handlar liksom om att man river varandra i håret och sådär. Men att en catfight handlar ganska ofta om någon slags konkurrens om en man eller sånt. Men det handlar inte alls om något sånt. Och sen för någon dag sen så kom jag på att det konstiga med den där scenen och som kanske handlar om att de båda två slogs på liv och död. Men att det inte var någon man inblandad. Jag har liksom aldrig, det var inte den formen av självförsvar utan det var någonting annat. Och det handlade om hämnd. Och så kommer jag att tänka på att det finns mycket annat också i litteraturen där i början av 2000-talet som liksom berör en hämndtematik. Fast ändå här inte var feministisk kanske. Ja. Kanske det var något i tiden, 2000-talets början och 90-talets slut, som frammanar berättelser om kvinnor som kräver hämnd.
Eller så var det bara jag som sökte mig till detta narrativ. Vid den här tiden läste jag också Anja Snellmans Rädslans geografi, som handlar om en grupp kvinnor som efter en kurs i kvinnovetenskap väljer att hämnas på och sen döda män de haft relationer med och som på olika vis gjort dem illa. Var det jämställdhetsfeminismens landvinningar? Var det kanske det faktum att feminismen då arbetade hårt för att bli rumsren som det skapade ett behov av påminnelser om allt som kokade under ytan? Hämndtematiken var trots allt inte helt ny. Man kan känna hämndfantasieren i Märta Tikkanens Män kan inte våldtas från 1975 och Gerd Brantenbergs Egalias döttrar från 1977. I Egalias döttrar är rollerna ombytta. Männen är förtryckta och rädda för de äckliga kvinnorna som förgriper sig på dem. Kvinnorna har makten och männen har romantiska idéer om att träffa den rätta kvinnan. Tikkanens huvudkaraktär blir våldtagen och väljer att som hämnd och kanske som försök till sinnesro våldta den som våldtagit henne. Genom att svänga på könsrollerna och låta offer bli förövare och förövaren offer kunde dessa böcker uppmärksamma dåtida samhälleliga och patriarkala orättvisor. Samtidigt ser dessa verk även som uttryck för författarnas hämndfantasier. Det vill säga, jag förutsätter att det också fanns ett drag av tillfredsställelse i att låta det traditionella offret axla förövarens roll och förövaren bli offer. Anja Snellmans kvinnor i Rädslans geografi använder västastrumpstickor som vapen. Den bild jag har svårt att bli kvitt då jag läser om hur stickandet som hantverk fått ett uppsving under pandemin. I Sverige utsågs det hemstickade plagget, citat, som representerar omtanke för nära och kära samtidigt som det värmer i kylan, citat slut, till årets julklapp 2022. Kritiska röster har höjts mot att stickningstrenden, som all annan kapitalistisk verksamhet, är oekologisk då det stickas mer än vad en människa behöver. Men också mot att årets julklapp 2022 är ett normaliserande och glamorifierande av ett hantverk. Inte av ett hantverk utan av en kvinnofälla. Jag undrar vad som rör sig i dem som sitter och stickar med trubbiga strumpstickor. Många menar att det är terapeutiskt, att man slappnar av. En av Snellmans huvudkaraktärer, Johanna, minns brev hon skrivit till den västtyska terroristen Ulrike Meinhof. Brev hon aldrig skickat utan gömt på vinden. Och i en intervju så berättar Snellman att hon fick idén till verket och hon gick en kurs i boxning. Och att kvinnorna i omklädningsrummet efter boxningssessionerna fantisera om allt brutalt de önskar göra mot män som gjort dem illa. Och det var som om den här boxningen hade triggat deras fantasier. Eller att det fanns en koppling där. Då hon sa det så kom jag att tänka på liksom Beauvoir igen. Som har en väldigt stor tilltro till vad kroppsliga eller fysiska övningar eller aktiviteter kan göra för det andra könet, alltså kvinnor. De socialiseringsprocesser Simone de Beauvoir beskriver i det andra könet. Det är genom dem kvinnan blir det andra könet
medan man inbillar sig att hon blir människa. Ett existentiellt glapp uppstår mellan människan och det andra könet. De Beauvoir närmar sig detta blivande som en existentiell angelägenhet, för hon menar att det förutsätter ett fjärmande från aktörskap, kroppslighet och verklighet. I det andra könet dyker det ibland upp exempel på vad det kan innebära att ta sig an världen via sina muskler. I kapitlet om den lesbiska kvinnan diskuterar hon idrottande kvinnor som exempel på människor som, i och med att de lärt sig vara sina muskler, också har en öppnare inställning till sina begär. Och som jag förstår det, en inte fullt så neurotisk inställning till livet som annars blir kännetecknande för det andra könet. På andra ställen talar hon varmt för betydelsen av fysiska aktiviteter som brottning och att klättra i träd. Det är tydligt att du Beauvoir i musklerna ser en existentiell möjlighet, eller är det ett krav? Att bli en fri människa som tar världen i besittning har också en fysisk aspekt. Då kroppen inte längre är ett objekt för bedömning, andras... då kroppen är mer än bara en projektionsyta som råkar inhysa en själ. Då man är sin kropp är man helt enkelt inte längre den andra. Vid en första läsning kan vurmandet för att klättra i träd och brottas med en kompis kännas aningen förvånande och gammaldags. Som att föreslå åt dagens barn att leka med kottar då det finns avancerade leksaker av plast och PlayStation. Det är inte ens intellektuella aktiviteter, men det är verksamheter som hon betonar eftersom hon tänker sig att det andra könets tillblivande sker genom ett avstånd till dessa verksamheter. Vilka meningsdimensioner är det alltså som borde öppna sig om jag börjar brottas med mina vänner och med en oförställd upptäckarglädje tar mig an första bästa klätterträd? I mina mörkaste stunder känns det Beauvoirs reflektioner som en nutida självhjälpsexpert. Men så påminns jag om allt jag lärt mig om mig själv och hur jag förändrats av att ha spelat en fullkontaktsport i 10 år. En sport som domineras av kvinnor och icke-binära. Den första insikten var att jag med min kropp kan orsaka en annan människa smärta, alltså fysisk smärta. Jag kan få en annan att tappa balansen och falla okontrollerat. Mina höftben är vassa och ger fula blåmärken. Det var nytt, inte att själv falla och få blåmärken. De flesta som sökte sig till sporten anpassade sig förvånansvärt bra till att få stryk. Det som var svårt var att ge. Något av det första vi fick lära oss var att säga förlåt. Då vi gjorde rätt. Det vill säga ibland orsakade en lagkamrat fysisk smärta. Svårigheten i att ta sig an världen fysiskt var inte en problematik som enbart kunde tillskrivas 50-talets franska samhälle med sina rigida könsroller. Via de Beauvoirs ord kunde jag mer än ett halvt sekel senare se något tankeväckande och feministiskt värdefullt i mina erfarenheter av idrott. Trots alla möjliga samhälleliga feministiska framsteg och framgångssagor måste jag lära mig både överträda och omskriva mina fysiska gränser och sluta be om ursäkt. Så det här var liksom en
eller sånt som jag tänker att vi kanske då kan hålla i åtanke. När jag sen tar upp den här artikeln från YLE som då handlar om de här flickorna som mår så illa, psykiskt illa, att de då eventuellt riskerar att börja ta till våld på gatorna. Artikeln börjar med att konstatera att då det kommer till gatuvåld mest fokuseras på pojkar och män och att dessa fortfarande toppar gatuvåldsstatistiken. Men att flickors depressioner och skoltrötthet stigit explosionsartat och att flickor i allt större utsträckning slutat bry sig om skolan. Experter som uttalar sig i artikeln är rädda för att flickors illamående i allt större utsträckning börjar riktas utåt och synas på gatan. Det är bara en tidsfråga, menar vissa. Och så ska jag berätta vad de här experterna säger om det här fenomenet då. Och den första som uttalar sig i artikeln är Katarina Salmela Aro som är professor i pedagogik. Och hon säger så här. Skoltrötthetens uppgång går hand i hand med depressionen. Det är 2 gånger vanligare att flickor är mer deprimerade än pojkar. Var tredje flicka lider av skoltrötthet. Som orsaker till det psykiska illamåendet nämner hon sociala ojämlikheter och segregering. Hon påpekar att det finns områden i Helsingfors som helt skövlats på skog och natur och som saknas ställen för de unga att samlas på. Hon medger att det inte är konstigt att detta får konsekvenser. Den andra experten, Riitta Kerttu Kaltiala, överläkare, säger så här. Av biologiska orsaker, inom parentes, testosteron, är pojkar och män mer aggressiva mot varandra. Kvinnliga hormoner resulterar i depression och ångest. Och hon menar att i gängbildning finns, om jag förstår det rätt, kollektiva aspekter som bäddar för antisocialt beteende som terrorisering och rån. Anmärkningsvärt nog säger hon också att pojkar via dessa gäng börjar sin kriminella bana, men att flickor som ingår i dessa gäng ofta har allvarliga psykiska problem. Den tredje som uttalar sig är Juhani Vuorisalo, överkonstapel. Alltså det här måste jag översätta. Det här, så här säger han. Ja. Enligt våra undersökningar har kvinnor ingen aktiv roll inom gängen från gangsterrap-kulturen. Sen säger en fjärde expert, Vera Vetteranta, socialarbetare. Som bakgrund till flickornas våldsamma beteende finns en känsla av att vara ensam. Ofta kommer det från traumatiserade familjer och saknar erfarenhet av att känslor kan regleras och illamåendet kan uthärdas. På gatan skapade namn om sig. Alla vet att de ska man inte förarga, för det hämnas. Men i relation till pojkarna är det en liten grupp. Sen den här Katarina Salmela Aro, professorn i pedagogik, fortsätter och säger att tidigare hade varit typiskt för pojkar
Har det varit typiskt för pojkar att tänka sig att problemen ligger i samhället, medan flickor har känt att problemen är hos dem själva och de har känt sig otillräckliga? Att vi nu ser att i kombination med en känsla av otillräcklighet så har en cynisk och negativ attityd ökat bland flickorna. Och så ger hon ett exempel. Flickorna tycker nu i högre grad än tidigare att deras egen skoltrötthet beror på skolan och inte på dem själva. Hon hänvisar till en undersökning som då kallas Rehtoribarometri. Enligt vilken också rektorerna reagerat på att flickors våld ökat. Och fritt översatt så säger hon, vi står inför en vattendelare. Våld och skola hör inte ihop. Utan skolan borde vara en trygg hamn. Så påpekar hon att detta inte ännu syns på gatorna. Men att det bara är en tidsfråga och att man måste agera nu. Den sista experten är då, som uttalar sig, är Elisa Ahlstedt. Och Ahlstedt jobbar för organisationen Aseman Lapset. Och hon konstaterar så här. Att flickor hänger i grupp på offentliga och halvoffentliga platser har ökat de senaste åren. Det är i sig inget problem. En del våld har hon märkt, men inte mycket. Hon påpekar också att det som rör sig på gatan rör sig där av olika orsaker. Och att det för många är ett sätt att umgås med sina vänner. Hon tycker det är sorgligt att man från olika håll skriker efter åtgärder för att få bukt med gängkriminalitet. Men att man gärna då ska få specificera vilken åldersgrupp man talar om. Och så påpekar hon att de som står åtalade för gatugängskriminaliteten är fullvuxna. Hon påpekar att många familjer har det svårt och att skolorna kämpar med små resurser som vuxna. Och som samhälle borde vi visa att vi bryr oss och att vi lyssnar på de unga och deras önskemål. Så här kommer det ju som fram väldigt många olika tankar. Alltså för det första vill jag vara tydlig med, alltså det finns ju någonting, eller jag tycker att det finns någonting väldigt oklart med hela den här artikeln. Känns som att den lite också vill skapa någon form av moralpanik, för främst eftersom gatuvåld är liksom sånt som diskuteras redan, och sen så kommer det här med de här flickorna. Men det känns också väldigt sådär oklart, den här kopplingen mellan att flickor har slutat bry sig om skolan och att de därför eventuellt snart kommer att bete sig våldsamt på gatan. Men det vill jag bara få sagt. Men det som jag tänker då jag läser sådana nyheter, liksom att det kanske skulle behövas en slags feministisk analys av hur man pratar om de här flickorna. Ja. Men om jag då först skulle börja med att ta fasta på det här som en av de här experterna säger om att pojkar som rör sig i gäng, att de börjar bara sin kriminella bana, men att flickor
är oftast allvarligt eller har någon psykisk störning. Så då började jag tänka på Meinhof och hjärnan. År 2002 framkommer det att Ulrike Meinhofs hjärna avlägsnats från hennes kropp innan begravningen nästan 30 år tidigare. Detta hade skett i hemlighet och utan familjens vetskap. Meinhof var vid sin tid en av Europas mest kända terrorister, medlem i RAF, som med terrordåd och kidnappningar sa sig vända sig mot USA:s imperialism. Hon hade många liv på sitt samvete och tydligen var det skäl nog för att spara hennes hjärna. Innan hon blev terrorist var Meinhof journalist, en vänstersinnad samhällsdebattör. Hon hade gift sig, fått barn och skilt sig. Hjärnan hade undersökts av läkare. En skada som uppkommit i samband med avlägsnandet av en hjärntumör konstaterades. Man kan fråga sig om Meinhofs hjärnskada blir ett svar på varför en journalist blir terrorist. Vetenskapens intresse för Meinhofs hjärna kan ses som en bild av en svårighet att ta till sig dylika levnadsöden. Att lyssna till berättelser om människor som överskrider gränser det omöjligen kunde tänkas överskrida, som att döda andra människor. Svårigheten är kanske kulturell, svårigheten eventuellt generell, mänsklig. Men här finns onekligen en problematik som också är könad. Det var svårt att förlika sig med att en tvåbarns mamma blivit terrorist. Som om moderskapet borde göra en människa immun mot sånt. Som om biologin och hjärnan svikit. Jag vill påminna om att hon ofta beskrivs som en av hjärnorna bakom terroristgruppen. Att ta till våld för att överskriva en gräns. Vänta, som vi ska se. Att ta till våld är att överskriva en gräns. Och att greppa detta som en konsekvens av hennes levda situation i dåtidens Västtyskland är utmanande. Det tycks kräva något av en som människa. Det tycks utmana de egna gränserna och den man är. Genom att undersöka hennes hjärna kommer man lättare undan och man kan tryggt landa i en blandning av fascination och rädsla. Hon blir sin skada, en avvikelse, en tillfällig störning i marginalerna med tvivelaktig kontaktyta till verkligheten. I fallet Meinhof är det som om hjärnskadan behövs för att kyla över frågan om vem som helst i en liknande situation skulle kunna handla likadant. För att frågan inte ska aktualiseras måste glappet mellan det positiva politiska aktörskapet, samhällsengagemanget och terrorismen hållas oöverbyggbart. Jag tror att detta svåra, då politiskt aktörskap bejakar våldet, kan synliggöra viktiga nyanser av våld i samhälleligt liv. För Meinhof var det dåtida samhället en våldsapparat, styrd av ytligt omvända nazister. Men denna erfarenhet av det samhälleliga livet åtnjuter inte legitimitet. Om erfarenheten blir legitim är det som om också våldet hon tar till ändrar karaktär. Då min dotter undrar
vad hon ska göra om någon slår henne. Och jag instinktivt svarar, slå tillbaka. Blir hennes storebror lika instinktivt upprörd. Hur kan jag säga något så dumt? Våld är fel och våld föder våld. Samtidigt är det en skillnad mellan att sparka neråt och sparka uppåt. Men vad är uppåt och vad är neråt? Jag är medveten om att jag inte skulle svara hennes bror med samma självklarhet. Jag skulle tveka. Tanken att man kan vara för eller emot våld är lockande och i någon bemärkelse självklar. Det är svårt att förespråka våld. Den som försöker sig på detta omöjliga blir oftast tvungen att rättfärdiga sin hållning med ett utilitaristiskt resonemang att våldet är det nödvändiga onda som krävs för att åstadkomma det goda. Men om människor far illa kan det vara svårt för den mest inbitna utilitaristen att hålla fast vid sin hållning. Att det är en allmängiltig mening var för våld är lika absurt som att vara för mord, våldtäkt och pedofili. Så blir det när man rör sig med moraliskt laddade begrepp. Användningen av dessa uttrycker ett avståndstagande som är svårt att kyla över. Med rättfärdiggörande resonemang. Eftersom det är så lätt att ta avstånd från våld finns det samtidigt något suspekt och tvetydigt hos en form av pacifistisk livshållning som inte tar olika former av strukturellt våld på allvar. Typ exemplet på denna problematik är mannen som bröstar sig med att han aldrig skulle kunna slå en kvinna. Bekännelsen synliggör att han tar sin position för given. Att han ska kunna slå kvinnor men av någon anledning väljer att låta bli. Påståendet uttrycker en medvetenhet om en kulturell och strukturell problematik. Men att det förblir öppet om han ibland har lust att överge sina principer. I How Nonviolence Protects the State skriver Peter Gelderlos att idén om antivåld inte nödvändigtvis ruckar på patriarkala strukturer utan kan användas för att upprätthålla en patriarkal ordning. Idén förutsätter att alla människor är jämlika och kylar över det faktum att så inte fallet. Han påpekar också att en feministisk politik som tar avstånd från våld förlorar sin politiska potential. En pacifistisk hållning till samhälleliga orättvisor, ett fördömande av våld som motstånd, är inte bara begreppsligt förvirrande utan bäddar också för destruktiv politik. Det manliga slagsmålet är urtypen för denna typ av konflikter. Två motståndare möts och den starkaste vinner. Och i enlighet med denna uppställning har var och en möjlighet att, om man vill, ta till fredligare former av konfliktlösning, dialog och diskussion. Och med tanke på det så kommer jag också ihåg, jag läste om den här Anja Snellmans bok, Rädslans geografi, den som handlar om de här hämndlystna kvinnorna, då den kom ut så var det inte heller alla feminister som tyckte om den boken. Det var många som tyckte att det var en obehaglig bok för att den förespråkade, som de uppfattade då, våld och tog avstånd då från den. Så det är liksom så det är också en fråga som på det viset har delat feminister. Och beträffande flickorna som mår dåligt
och riskerar driva omkring på stan och kanske ta till våld. Har jag någon lösning på hur det ska må bättre? Nej, jag besitter ingen psykologisk expertis. Men jag tror att det är en villfarelse att helt utan hänsyn till hur patriarkala socialiseringsprocesser skapar olika villkor och möjligheter att uttrycka frustration, att utan det kunna tolka detta beteende som det psykiska illamåendets ultimata utpost. För jag tänker så här, att det fanns någonting väldigt, väldigt jobbigt också i den här artikeln från Yle. Det här exemplet med att flickor tidigare har reagerat inåt, men nu riskerar börja agera utåt. För mig så det uttryckte kanske en normalisering av att flickor reagerar inåt. Och nu är det någonting som riskerar störa den här ordningen då. Och jag tänker väl så här, att till exempel att det behöver liksom inte vara kanske det sämsta möjliga att flickor eventuellt rör sig på gatan och kanske tar till våld, men att det enligt vissa feministiska tänkare kan tolkas som någonting inte bra, men kanske till exempel tänkare som Beauvoir kanske ser det här mer då en människa reagerar inåt, att se det som mer problematiskt än att reagera utåt. Ja. Men jag ska diskutera då tänkare som är då mer kritiska till det som jag skulle kanske beskriva som ett neurotiskt beteende. Eller de är uppmärksamma på det. Och då tänker jag liksom på Beauvoir, men också på den franska tänkaren Virginie Despentes som i sin bok King Kong-teori, den kom ut 2009 tror jag, ser det som självklart att ett patriarkat skapar sjukliga reaktioner. Despentes ser patriarkatet som en sjuklig institution och därför ser hon också sjukliga reaktioner som begripliga. Att vara kvinna blir då att tampas med sina neurotiska tendenser och att försöka våga leva i alla fall. Och då Despentes reflekterar över sin ungdomstid på 80-talet minns hon det som en tid av frihet. Hon framställer det också som att hon stod inför två val. Och valen var mellan att sitta hemma, vara ängslig, neurotisk och lacka naglarna eller hänga på stan och våga utsätta sig. Hon minns friheten i att lyfta och i att åka på punkspelningar till andra städer. Hon minns friheten trots att hon under denna tid också blev våldtagen. Hon konstaterar att livet är som en fotbollsmatch. Man blir omkulltacklad och sen reser man sig igen. Detta kan ses som ett krasst och okänsligt konstaterande som förminskar andras trauma och lidande.
Men det behöver inte förstås som en tes. Det kan också förstås som hennes egna oneurotiska livshållning. För i neurosen finns inget liv. För henne är neurosen den riktiga döden. Och hon anser att samhällets största brott är att normalisera kvinnans neurotiska tillstånd. Och detta bland annat att inte göra det juridiskt möjligt för offret att själv döda den som förgriper sig sexuellt. De Beauvoir skriver inte uttryckligen om ett patriarkat. Hon skriver om hur kvinnan blir det andra könet genom då socialiseringsprocesser. Och hon skriver för att hon ser att det är skadligt hur det formar det andra könets blick och liv. Det andra könet, verket alltså, är fullt av berättelser om fall med kvinnor med neurotiska tendenser. Det är berättelser från psykoanalytiker som de Beauvoir återberättar. Och det som jag tänker här, att med de här tänkarna som de Beauvoir och Despentes, att det här finns liksom det öppnar upp, alltså jag tänker att det mest handlar om en livshållning kanske, och det här är väl tänkare som ser det som viktigt att kunna utsätta sig eller att kunna till exempel röra sig på gatan. Särskilt för Despentes är det jätteviktigt bara att kunna hänga på stan. Och det finns ju många som har tagit sig an den problematiken. Att det är så svårt kanske att det är inte liksom bara för vem som helst att hänga på stan. Och då tänker jag till exempel då på Ulrika Dahl som har en väldigt fin essä om hur det är att hänga eller gå på stan med sin fjäderboa. Hon skriver så här. I essän La Flaneuse, urban sexualiseringsteori i 5 akter skriver Ulrika Dahl om hur det är att som 5 röra sig på stadens gator. Att strosa omkring i staden och samla intryck är att flanera. Man kan tänka sig att flanerandet är något allmänmänskligt, något som varje människa kan göra. Dahl visar på att det är falskt. Att som 5, och 5 är då en människa som överdriver sitt feminina uttryck. Vi ska se vad vi är. Att bli en flanös är omöjligt. Flanösen är en omöjlig subjektsposition. Det är en iakttagelse som är av stor vikt för att förstå offentlighetens strålkastarljus på femininitet. Femininitet vacklar på gränsen mellan det normativa och det överdrivna. Dahl beskriver en sommarnatt när hon vandrar hemåt längs Stockholms gator och bilarna börjar sakta in. Hon skriver så här. Den tredje saktar in, stannar. Kort klänning, högklackade skor och boa. Min lycka. Min njutning i utklädningslådan. Min kroppsdekoration. Erbjuder jag något? Hans blick är uppfordrande.
Jag vill skratta för jag kan inte på något sätt tro att ordningen är denna. I landet där det är förbjudet att köpa sex kan det ju ändå inte skada och fråga. Kanske finns det något i salu. Till skillnad från flanösen kan flanören vara i fred. Flanören är den som anonymt kan glida omkring på gatorna i sin anonymitet, som sig själv. Flanören åtnjuter rättigheten att inte behöva prata med främlingar, medan en flanös i kort klänning och fjäderboa antas erbjuda något. Och jag tänker att den här Dahls berättelse om flanösen så kan också belysa någonting i hur vi kan tänka feministiskt kring den här YLE-artikeln jag har tagit upp. Den handlar ju inte om ensamma flickor som driver omkring på gatan. Det är inte det, utan det är en form av, det är liksom människor som rör sig i grupp. Men jag tycker att det är bra som påminnelse att komma ihåg att det är liksom inte bara så där för flickor och rör sig i staden, utan det är oftast det stöter ofta på motstånd. Så det är också en sån här aspekt som jag tycker är viktig att komma ihåg. Ja, har jag något mer att säga? Det tror jag inte. Jag pratar väldigt mycket. Tack så mycket.